Så, innan vi börjar den här videon så tänkte jag lägga in lite förord, för jag kände att det behövdes på den här videon. Det här var ju första gången som jag spelat in en sån här föreläsning och det var riktigt ovant att sitta och prata så här inför en kamera. Så den är lite diffus på sina platser. Men jag tror jag behöver vänja mig bara vid att ni befinner er på den där sidan skärmen för tillfället. Så det blev några bloopers och några otydliga saker här och var, men jag lämnade några av dem kvar bara för att jag tyckte att det var lite roligt. Ambitionsnivån var ju att det här skulle vara hyfsat professionellt, men spoiler alert, så förhoppningsvis så orkar ni hänga med ändå och jag får passa på att be om ursäkt för allt. En hemsk ovana, så det kommer inte följa med tills nästa genomgång. Men med det sagt, Rom byggdes inte på en dag, så vi kör igång. Kära religionsvetare, välkomna ska ni vara till dagens genomgång. Idag så kommer vi prata om judendomen. Vi kommer gå igenom lite grann kring historien och lite granna grundtankar i judendomen. När genomgången är klar, när ni har tittat på hela klippet, så vill jag att ni går vidare till Sokrativ på den länken som jag har skickat till er via ITS och svara på de frågor som står där. Instruktioner för hur man använder Sokrativ finns också på ITS. Jag tror de flesta har gjort det, så det ska nog inte vara något problem. När ni är klar med frågorna så är det bara att stänga ner fönstret och det kommer också fungera som närvaro för dagens pass, så skriv in ert hela riktiga namn. Tack! Då kör vi! Vi är på judendomen alltså. Vi börjar med de två vanligaste symbolerna för religionen och till vänster så ser vi Davidsstjärnan, som kanske är den mest vanliga symbolen idag. Och till höger så ser vi en form av ljusstake som kallas för menora. Och anledningen till att det är en symbol för judendomen är för att det är ett väldigt vanligt tillbehör till religiösa högtider inom judendomen, helt enkelt. Ifall vi ska börja med att prata om judendomens grundtankar lite grann, så börjar vi med att den är monoteistisk, alltså att man tror på en gud bara. Judendomen brukar benämna sig som att, eller benämna sig, man säger att Gud är liksom inte som en person, utan det är mer som en ande. Så man ser liksom inte på honom som den här skäggiga gubben uppe i himlen, utan det är mer en energi, en ande liksom. Och på den här kartan så ser vi lite grann vart judendomen har spritt sig. Där det är mörkare färger så är det en högre andel judar som bor. Så vi ser ju att i USA, Kanada, Frankrike, England, Ryssland, Australien, men även
Här omkring. Vet inte om ni riktigt ser den, men det är alltså Israel där nere också som kanske är det landet som har störst andel judar. Så det är alltså en världsreligion, trots att den är en ganska liten religion när man jämför med de andra världsreligionerna. Judendomen har ungefär 15 miljoner anhängare. Så, oh Jesus, lät som man skrapa en gaffel på en tavla. Gudssynen är ungefär så här, att man, som jag redan har sagt, så ser man på Gud som en form av ande. Man har också ett namn på Gud som är Jahve, som vi ser skrivet i hebreiska här bredvid. Det betyder jag är. Och det är liksom symboliskt för att jag är, och så kan man lägga till vad som helst efteråt där, för Gud är ju allt liksom. Jag är skolan, jag är PowerPoint, jag är tekniken, jag är lite allt möjligt. Man tror att Gud har en aktiv och delaktig roll i historien, så det är inte som någon sån här passiv gud som liksom lutar sig tillbaka och bara tittar på när händelser utspelar sig. Utan han tar en aktiv roll i historien, så därför är det viktigt att man har en form av relation med Gud också. Eftersom man ser på Gud som en ande, så avbildar man ju inte Gud liksom. I kristendomen till exempel så är det hyfsat vanligt genom historien att man har försökt avbilda Gud, ofta i form som en skäggig gammal gubbe. Eller varför inte Jesus för den delen. Men det gör man alltså inte i judendomen. Hur avbildar man en ande liksom? Så på sätt och vis så kan man säga att Gud både är nära men också fjärran på något sätt, eftersom han inte liksom finns i någon fysisk form så som Jesus i kristendomen till exempel. Han är nära för att du ska liksom ha en form av personlig relation med Gud också. Men fjärran för att du måste också anstränga dig för att komma dit. Det är ingenting som händer automatiskt liksom. Så med de grundtankarna i vägen, så tänker jag att vi hoppar in lite grann på historien, hur judendomen kommer till. Och först och främst så har vi vår första huvudperson, Abraham. Abraham brukar man datera till ungefär 1500-2000 år före Kristus. Och han brukar man benämna som stamfader till kristendom, judendom och islam. Han är alltså far till många folk. Så vad är det som gör honom till stamfader då? Ja, han var liksom en av de första som myntade det här med att det bara finns en gud, den monoteistiska tanken liksom. Abraham och hans familj blev inte judar. Man kallar sig själva inte för judar här, men de liksom lägger grunden för det som ska bli grundtankarna i judendomen. Och de här grundtankarna är ju liksom samma i judendom, kristendom och islam. Så därför brukar man säga att de här tre religionerna är abrahamitiska religioner. Abrahams ättlingar ska dock bli det judiska folket så småningom. Så Abraham får ju någon form av uppdrag från Gud också. Eftersom han liksom tror på att det finns bara en gud i en värld där polyteism var det vanliga. Alltså att man tror att det fanns jättemånga gudar. Så för att testa Abrahams tro så pratar Gud med honom, och han säger att han måste offra sin förstfödda son till Gud för att liksom bevisa
att han tror på Gud. Så han tar med sig Isak upp på ett berg och där står han med kniven i högsta hugg och är beredd att slakta sin son för att Gud hade beordrat honom att göra det. I sista stund så ropar dock en ängel från himlen att han ska sluta och att han har klarat sitt test, för det här var ju faktiskt bara ett test liksom. Så nu är det klart för alla inblandade att Abraham verkligen lyssnar på Gud. Så nu kan liksom han bli betrodd det stora uppdraget som är att gå till Kanans land och sprid budskapet om Gud. Kanans land är ett annat ord för området kring Israel och Palestina idag. Så det är dit han ska gå och sprida det här budskapet om den monoteistiska guden. Och här sker det också som ett slags kontrakt med Gud, som vi kan kalla det första förbundet. Ett förbund, det är ju som en överenskommelse liksom. Och kontraktet är att ifall Abraham och hans ättlingar lyssnar på Gud och tror på Gud, då kommer Gud att skydda dem. Och det är dealen liksom. Så här börjar liksom historien om den monoteistiska religionen. Och vi ska också lägga till att det här är inte den första eller enda monoteistiska religionen som existerar vid den här tiden. Det finns bara inte särskilt många av dem, det är inte så vanligt. Okej, så. Historien rullar vidare. Abraham gör som han blir tillsagd och går till Kanans land och sprider det här budskapet. Och vi börjar få en folkmängd som tror på den här guden som Abraham kom med. Men efter en viss period, någonstans några hundratal år, när Abraham är borta, så börjar det bli lite trolöshet i leden kring judarna. De slutar efterhand att tro på den här guden. Och ifall man inte tror på den här guden så blir man också straffad. Alla de här historierna kommer ifrån det gamla testamentet i Bibeln. Judarna använder samma, eller snarare kristna använder samma text som judarna har. Och det gamla testamentet är lite notoriskt för att där ser vi en gud som dels kan vara kärleksfull och god, men också kan vara vredgad. Han kan liksom straffa folk ganska hårt också ifall de inte följer reglerna. Så judarnas straff är att de blir slavar i Egypten. Och de måste jobba åt farao för att till exempel, som vi ser på bilden, bygga pyramider. Inträder då vår andra huvudperson, Moses. Och här har vi mannen som oftast ses som den riktiga grundaren till judendomen. Så här har vi en så här ganska tuff situation kan man ju säga. Han är dels israelit och jude, men han är också en medlem av faraos släkt eller familj. Så på grund av att Moses ser när han växer upp att hans folk blir så illa behandlade i Egypten, så försöker han liksom stå upp för dem och säga emot farao. Det här går ingen vidare. Och till slut är Moses tvungen att fly från Egypten. Och när han flyr därifrån så börjar han istället ett liv som herde. En enkel herde, jordbrukare mer eller mindre. Som en dag är ute och ser till sina får. När plötsligt, som ni ser på bilden, en buske fattar eld bredvid honom. Och ur den här busken då så kommer Guds röst.
Och det är Gud som uppenbarar sig för Moses här genom den brinnande busken. Och Gud säger då till Moses ungefär så här att det är liksom dags att rädda judarna nu. De har fått utstå sitt straff i Egypten som slavar. Och nu är det dags att återvända till Kanans land igen, till Israel. Det här är ju ingen liten uppgift precis. Han måste nu rädda ett helt folk från den mäktige farao i Egypten. Så, till en början. Ja just det, vi har det här också. Menoran som vi nämnde förut, den har sitt ursprung, symbolen har sitt ursprung i den här brinnande busken. Liksom. Det är där den här formen och det faktum att det är en ljusstake kommer ifrån. Ja, så missar vi hela bilden. Vart är den bilden? Okej. Så förståeligt nog så vill farao inte liksom bara släppa judarna. Det här är ju ett helt folk som är gratis arbetskraft för farao. Så han ser ju gärna att de är kvar och fortsätter sitt oavlönade jobb. Så till sin hjälp då så får Moses då Egyptens 10 plågor. Så för att liksom försöka få farao att släppa det judiska folket så börjar det komma plågor till Egypten. Det talas om att det kommer svärmar och gräshoppor. Dagen blir till natt. Nilen blir röd som i blod. Men under hela tiden så vägrar farao att släppa sina fångar. Så allt eftersom de här plågorna fortgår så blir inte judarna fria. Det är liksom allt ifrån grodor som regnar från himlen till sjukdomar som dödar djur och boskap och så. Sen kommer vi till den sista plågan, den 10:e. Och den här går ut på att alla förstfödda barn i Egypten ska dö om inte farao gör som han blir tillsagd. För att skydda judarnas barn så får man orden om att måla sina dörrkarmar med offerblod. Att man offrar ett lamm eller ett får och man använder blodet för att måla sina dörrkarmar. Och här när dödsängeln kommer på natten så vet han att han undviker de husen som har en målad dörrkarm. Så att inte judiska förstfödda råkar illa ut. Så det här händer och alla förstfödda i Egypten dör. Utom judarnas förstfödda dem. Och på bilden så ser vi här att det drabbar även Egyptens mäktigaste man, farao. Även hans förstfödda dör. Efter den här plågan så har farao fått nog nu. Så nu är det då dags för Moses att samla ihop judarna och be sig därifrån. För att nu äntligen går farao med på att släppa judarna. Efter det här sista tragiska plågan så har han fått nog. Så nu blir judarna fria. Så Moses samlar ihop dem och de börjar röra sig mot Kanans land. På vägen dock så möter de ett hinder i form av ett hav som utan båtar kan vara ett ganska stort hinder. Dessutom så har farao ändrat sig. Under tiden som judarna är på väg bort ut ur Egypten så skickar farao sin armé efter dem för att stoppa dem och hämta tillbaka dem till slaveriet igen. Så de är verkligen på flykt här nu. Och när de kommer fram
till det här havet som på sätt och vis skiljer dem från friheten på andra sidan, så sker det ett mirakel, kan man säga. Moses ställer sig och med Guds hjälp delar på Röda havet, som det heter. Havet delar sig och judarna kan gå på havsbotten över till andra sidan. Och när faraos armé försöker följa efter, så stängs den här korridoren och faraos armé drunknar. Inte så jädra bra för farao, men desto bättre för judarna, för nu är de fria. Dock inte självklart att livet kommer bli guld och gröna skogar härifrån, utan nu så, enligt historierna i Bibeln, så är det 40 års vandring i öknen som gäller för det här folket, för att ta sig till Kanans land. Och så om vi tittar på en karta över Egypten och Israel här, så ser vi, säg ifall judarna började här nere någonstans. Det är det här som är Röda havet, där de delar på havet och går över. Så enligt Google Maps så tar det här 209 timmar till fots. Och det inkluderar en färja också, men här så gick man alltså till fots, så lite längre kanske. 209 timmar är klipp. Nej. 209. What? Vart är mattelärarna man behöver dem? Delat i 24. Timmar är alltså någonstans runt 8-9 dagar. Det är så lång tid det borde ta att gå till fots. Men i Bibeln så kan vi då istället läsa att det tar 40 år för dem att gå den här sträckan. Så det här tycker jag är ett bra exempel på hur man använder symbolism i bibelhistorier. För man visste ju på den här tiden att det tar inte 40 år att gå den här sträckan. Och så varför skriver man det i Bibeln då i så fall? Det är för att liksom försöka symbolisera att det här var en strapats. Det här var ett stort jädra hinder. En mäktig ansträngning för att kunna göra den här resan. Liksom. Så man överdriver medvetet liksom, för att hamra hem det här budskapet om att det här var en stor bedrift. Tillbaka till Moses. Så de går alltså genom öknen i 40 år. Och under den här tiden så hinner även Moses att dö. Så när de kommer fram så är de alltså en helt annan skara än de som började. Men under den här tiden så händer det också att den här tron på Gud, den börjar svikta även här. Och att vissa av de judar som följde Abraham, de börjar istället tillbe en gyllene ko. Återigen så kan jag tänka mig att det här är en fråga om symbolism. Liksom, för de släpade ju inte riktigt med sig en sån här stor staty av en gyllene ko när de drog ut på den här vandringen. Slavarna, de judiska slavarna i Egypten, hade liksom inte en sån här stor gyllene kostaty i bakrummet som man plockar med sig. Så det här är symboliskt för att man börjar tappa tron på Gud och börjar tillbe andra saker istället, tror jag. Men historien går i alla fall att Moses blir mäkta förbannad över detta och ger sig upp på berget Sinai för att liksom ta en time-out, kan man säga. Hämta lite inspiration kanske för hur han ska göra med det här problemet. Väl på berget så får han dock ett budskap från Gud. Och den här gången så handlar det om att
Nu så får ni lagarna nedskrivna istället. Han gick upp och fick 10 Guds budord skrivna på 2 stycken stenplattor. Och här har vi det andra förbundet mellan judarna och Gud. Det första var ju mellan Abraham och Gud, som ni minns. Så här har vi det andra. Och den här gången, som sagt, så får man det verkligen nedskrivet för att man ska ha koll på vad det är som gäller nu. Så man får de 10 Guds budord. Och Gud sade, om ni följer den här lagen så skyddar jag er. Så ungefär samma deal som förut. Lyssna på mig och gör det som jag säger, så kommer det gå bra för er. Då skyddar jag er. Så nu gör man det andra förbundet, det andra kontraktet med Gud. Och man följer de här 10 Guds budord. Och här har vi dem. Det här är de 10 reglerna som man ska följa. Det här är lagen. Och det här är ett centralt budskap i Toran. Det står skrivet här uppe. Och Toran är en del av den judiska heliga texten. En del av gamla testamentet. Så den första regeln är ju då att du ska inte ha några andra gudar vid sidan av mig. Så på toppen av den här listan, liksom, för att hamra hem det här budskapet ordentligt, så inga andra gudar gäller, det är bara den här guden. Och du får heller inte missbruka namnet, liksom. Vidare så pratar man ju om såna här lagar som att man ska tänka på vilodagen, sabbaten, så att du helgar den. Alltså att du ska inte jobba på vilodagen. I kristendomen så är det här på söndagar, i judendomen så är det lördagar som är sabbaten, som är vilodagen. Så då får man inte jobba. Man ska hedra din fader och din moder. Så den här regeln är lite roligt, tycker jag. För att det som står här, det är inte den hela budskapet, den hela regeln. Den hela budskapet lyder ungefär att du ska tänk på att du hedrar din fader och moder så att du lever länge i det, i det land som Gud gav dig. Så här är liksom så här lite underförstått ett hot också, att ifall du inte hedrar din far och mor så kanske du inte lever så länge i landet, liksom. Så det är viktigt. Sen kommer de här klassikerna. Du ska inte dräpa, du får inte vara otrogen, du ska inte stjäla och du ska inte bära falsk vittnesbörd. Inte ljuga, alltså. Varpå de 2 sista reglerna kommer. Att du ska inte ha begär till din nästas ägodelar. Och du ska inte heller ha begär till din nästas hustru. Det är ungefär som man kommer på sig själv där efteråt, liksom. Att det, ja, det här med avundsjuka, att du ska inte bara vara avundsjuk på, eller du får inte, varför är det svårt att prata? Det handlar om att du ska inte vara avundsjuk på vad andra har. Och det gäller inte bara ägodelar, utan det gäller även fruar och tjänare och djur och sådana saker. Du ska inte vara avundsjuk. All right. Så när hon väl kommer fram till Kanans land, så börjar nationsbyggandet. Nu ska man ju bygga upp liksom den judiska nationen på sätt och vis. Och här så kommer kung David in i bilden. Det är han som blir liksom den första kungen över det här området. Och det är kung David som har Davidsstjärnan som sin symbol, liksom. Så det är här man spårar ursprunget till den här symbolen.
Salomon, som är kung Davids son, som sedmera blir kung efter honom, ser vi på den här bilden är mitt uppe i lite byggnadsarbete. Han står där med planer och tittar på när arbetare håller på att bygga någonting bakom honom. Och det de håller på att bygga, det är templet. Och jag säger det i bestämd form för att det finns bara ett än så länge. Eftersom alla judar är samlade på en plats så behöver man bara ett tempel. Idag så finns det synagoger, som det heter, över hela världen mer eller mindre. Eftersom judarna är utspridda över hela världen idag. Men på den här tiden så var man på samma plats och då räckte det med en stor byggnad istället. Så här har vi det. Templet. Det här är bilder på hur det skulle kunna se ut, för det blir förstört av romarna lite senare. Men layouten i det här templet är ganska enkel egentligen. Att här inne så har vi huvudrummet där man samlas för predikningar och dylikt. Längst bak här däremot så har vi det heliga av det heliga, liksom det hemligaste området där man bevarar det som är allra, allra dyrbarast, dit väldigt få har tillträde. Och på bilden här så ser vi arken. Och det här är en av historiens liksom mysterier, ifall den har existerat och i så fall vad hände med den. Och det är i arken som den här kistan kallas, som man bevarar de här två stentavlorna med 10 Guds budord som Moses kom med. Det går inte att bevisa varken bu eller bä här. Den kan ha existerat, den kanske inte gjorde det. Vi vet inte vad som har hänt med den i så fall. Men många har liksom försökt att hitta den här efteråt. Så här har vi en sjukt konig bild på hur romarna då förstör det här templet. Man bär iväg skatterna som finns här inne. Bland annat en jättestor guldmenora som ni ser på bilden här. Och det här gör man för att under historiens gång så gör judarna flera uppror mot romarriket. För om ni kommer ihåg, under kristendomsgenomgången så var det ju romarna som styrde det här området under en ganska lång tid. Så templet blir förstört. Och idag så är det här, den här väggen, den här muren, tror man är det enda som återstår av det här första templet. Det kallas för klagomuren idag och det är ett populärt mål för judar att vallfärda till. Och så skriver man små böner på små lappar och sticker in dem i springorna i den här muren. Och det här är alltså varför Jerusalem är heligt för judar. För den här finns i Jerusalem. Så härifrån så fortsätter judarnas historia med olika svårigheter egentligen. De blir till slut utspridda över världen. De får inte ha kvar sitt land. Alla känner till vad som hände under andra världskriget med judarna. Och även under medeltiden och för större delen av historien så har judarna varit en minoritet. Och därmed så har man också blivit beskylld för en massa olika saker. Allt ifrån pesten till ekonomiska krascher till krig och så vidare. Så jag tycker inte det är orättvist att säga att judarna har alltid haft det ganska svårt. Trots att man liksom tänker att man är det utvalda folket. Att Gud har utvalt oss som hans folk. Liksom.
Den här tuffa historien har också till stor del format den judiska identiteten. Att judendomen handlar inte bara om att tro på en religion, utan det handlar om att dela en kultur och en historia. Liksom. Att alla de här hemska sakerna som har hänt har också på sätt och vis svetsat samman judarna som en som en grupp. Okej, okay. Så det här var genomgången om lite grann om judarnas historia och några grundtankar som vi fick med oss härifrån, förhoppningsvis. Nästa genomgång kommer att handla om lite mer om regler och hur judendomen ser ut idag. Men då hoppas jag att ni har en förståelse för vart judendomen kommer ifrån och hur det blev en religion från början. Så tack för idag, kära religionsvetare, så ses vi nästa gång.